Hej, jag heter Solveig Larossi och jag är glad att få vara med och bygga församlingen. Jag är med i sygruppen, jag är med i hemgrupp och jag sitter på torget. Bön för mig är i första hand gemenskap med Herren. Jag kan vända mig till honom med både stort och smått. Och han hjälper. Jag kan småprata med honom om glädjeämnen och problem. Och då ger han mig ofta en lösning. Och han tar bort den oro som ibland dyker upp inför den tid vi alla lever i nu. Jag tror att bön är mycket viktig ur många aspekter. För det första är det ju då gemenskapen med Herren. Jag tror att Herren vill att vi formulerar vad vi önskar för att det ska klarna för oss själva. Herren vet ju redan. Att han hjälper oss att växa i tron genom bönen. Att han visar sin kärlek genom det bönesvar vi får. Men han kan också visa sin kärlek genom att låta oss vänta. Eller att vi inte får det vi ber om. Om det inte är till vårt bästa eller inte ingår i Guds plan. Jag har ett böne eller ett ord ur Bibeln som jag tycker väldigt mycket om det. Det är hämtat ur Filipperbrevets 4:e kapitel, verserna 4-8. Gläd er alltid i Herren. Än en gång säger jag, gläd er. Låt alla människor se hur vänliga ni är. Herren är nära. Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön, åkallan med tacksägelse. Då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Och så vill jag avsluta med en liten bön. Herre, min bön är att du ger vishet till församlingen. Att vara där Gud har kallat oss att vara. Även om det just nu råder pandemi. Jag ber också om lyhördhet för Guds röst när han vill leda oss och vår stad. Låt oss hålla ljuset brinnande. Till dess Herren kommer tillbaka. Amen.